Vad är det? Jag vill man. Nej, det är Lite bara. Helt stopp. Företagsbarnet. Eller tanten. Eller hur? Nej. Men god. Jag får köpa tillbaka våren. Jakten. Sexklasser. Han ser ut som din farsans gamla husvagn lite grann. Nej, den är inte så här pampig. Jo, men det var ju lite sådana här kurvor i den. Jo, men det var ju sån här belysning. Kolla.